Två veckor har gått. Så då ska vi se vad jag väger. Och sen efter det så ska ni få följa med mig till gymmet. Okej. Okay. Perfekt. ...105,6 vägde jag. Så jag har gått ner lite mer än 2 kilo sen förra veckan då. Och när jag började så vägde jag 111,7. Någonting som jag glömde förra veckan var ju att mäta vad jag hade runt midjan. Och när jag började så hade jag 122 runt midjan. Och idag hade jag 114. Så jag har gått ner 8 cm runt midjan då på 2 veckor. Ja, då drar vi till gymmet. Grejen är att när du går på diet så måste du träna, och du måste träna tungt. Du måste ge musklerna en anledning att vara kvar på din kropp. Och för att göra det så måste du ge dem en uppgift de inte riktigt klarar av. Då kommer kroppen förstå att shit, vi behöver muskler. Vi behöver mer, åtminstone behöver vi bevara dem vi har. Om du inte tränar styrketräning tungt så kommer din kropp välja att ta av dina muskler som energi. Eftersom du lever på ett kaloriunderskott så behöver kroppen energi. Och tränar du inte då och visar kroppen att du behöver dina muskler så kommer den använda musklerna som energi. Och då försvinner musklerna. Många som börjar träna tänker sig, jag ska köra 10 reps. Då kör de 10 reps. Och när de är klara med det, då är de klara. Så, när jag gjort 10 reps. Men grejen är att du börjar räkna först när det börjar göra riktigt jävla ont. Allt innan dess betyder ingenting. Det är när det gör ont, muskelfibrerna trasas sönder. Vilket leder oss in på protein. När musklerna går sönder så läker de ihop sen. Men har du då inte nog med protein i kroppen så kommer inte musklerna kunna bli större. För det är när musklerna är trasiga det kommer in byggstenar. Protein i kroppens byggstenar. Byggstenarna lägger sig i det här öppna såret. Muskeln läker och blir större. Så som ni förstår så är det jävligt viktigt att äta nog med protein.
got something. Tonight I'll be kissing, but I don't really have a kiss. You don't have to mention, you just like their attention. Jag dricker alltid en och så vaskar jag två. Så där, det var The Days. Ha det bra, hej!